Hej mina vänner. Äh, 31 maj. Tisdag. 31 maj 2022. Hm. Det regnar ute. Allmänt det, Men ganska angenäma temperaturer. Bara att äh, naturen exploderar vidare. Igår förresten åt vi första, mm, äh, första årets självprodukt. Det var petasilje Och den smakade jättebra. Tack så mycket till växthusgänget. Mm, så. Ja, det går fort, eller hur? Mäter man redan egen... Vad säger man egentligen på svenska? Odling. Egen, eller ja, detta till vädret och till växthus och peta Nej, peters, vad säger man på svenska? På tyska säger man peta En huh? specialväxt. Peta uh, Så, so Peter, Peter Persson. Han är också bra filmare. Uh, jag gillar mera och mer Peter namnet. Yeah. Äh, välkommen till en nazifisering. <laughs> ja, I är så en, äh, så en reflektionsdag, som imorgon är första juni. Ett år nu, här, på något sätt så. Äh, ja, kommer jag i sådana, vad det är Tanke något mått måste man ju ha. Något mål, bla bla och så vidare. Och där är ett år okej, okay, helt okej, okay, tänker jag. Uh, I sådana rubriker i alla fall. Och med... Uh, vad håller man på med egentligen? Jag uh, måste vara uppvuxen i DDR. Va? Alltså med hela den där, vad vet jag, socialismus? paketet som hängde ideologiskt med detta ihop. Sen föll muren. sen fick vi äta bananer äh, heltid, om man så vill. Mm. Ja, då fick vi hela äh, typ bananpaketet. Vad man sen kallar äh, äh, kapitalismen eller så. Och allting med mitt eget hjärna hela tiden. Oh, uff. Uff. Tills man upptäckte... Hej hej, båda paketerna det är ju helt vansinnigt. Hm. Vem har packat båda paketen? Och sen står jag här och hjälpa att Den som packar paketen står för sina paketer som man har packat. Mm. Så kan man, bra metafor. Mm. Och ja, tiden är nu där. Jakob. Mm. Och alla de där runt omkring. Jag mm. är det ganska lustigt också. Jag får nu från Ali Esbati hela tiden jättebra uppdateringar av vad han håller på med. Mm. No, de har ju sina skojar också på Facebook. Alltså på Facebook menar jag. Alla mina länkar som jag sen kommer se är också på Facebook. sidan. är mm. ingen alias bara till extra. Jag läser inte vad, så, allting vad du... fantaserar av egen nyttighet Ali. Mm. Men det är lustigt att jag får det. Så har man i alla fall lite... Lite, alltså en liten uh, mätare om han tänker eller inte. Eller om han är beredd att ge, ge uh, egen nyttighet ett nytt innehåll. Mm. Och nu är jag ju en med Ali där. Så nej, uh, skitsamma. Detta, nu är uh, ett nationellt Hej Jakob, till dig också en gång till va. Jag tar upp de första nyheterna som du på något sätt bestämde att vi ska läsa. Hm? Okej. Okay. Uh, Tyskland och uh, egentligen handlar alla tre, uh, alltså svensk tv, ölembargo och rubriker. Jag, vet, jag tror inte att man får ihop rubriken. Men en tredjedel av oljan som EU importerar kan uteslutas ur någon embargo eller någonting sånt. Hmm. Uh, ja, alltså hela detta köret. Uh, detta förutsätter jag kunskapen uh, som, som exempel också, enligt mig, uh, Vladimir Putin har. Och hela den där ölembargot, energifrågan och så vidare. <coughs> Bara um, så en liten reflektion för mig. Jag var så imponerad tidig, tidigt som barn över de så kallade atomeisbrecher, Alltså de där båtarna som bryter upp uh, isen när det har lagt sig. Och de heter det Atom mm, mm, och de drevs ju äh, ganska tidigt redan också. Alltså, äh, med atomreaktorer. Huh? Så en hel stad. Alltså, jag, jag har sett någon från avstånd så en va. Alltså, det, det är ju, och sen det är ju en hel stad. Så de så har en egen reaktor där i den där lilla staden. i Den där lilla båten. Och uh, då tänker man nu på Ågersta, eller på Stockholm, det där lilla kärnkraftverk som ni byggde där vid Ågersta. Ja, tänk att alla här gör sina egna lilla uh, atomkraftverk. Ja? Hemma. Det finns ingen energimarknad mer. Det finns inte mer. <här> hmm.

Allting bryter ihop. Vad ska man göra? Och det måste inte vara i princip ett litet kärnkraftverk. Det kan också vara mm, äh, alltså, själva oljehistorien. Mm. Och begränsat. Kommer ni, kanske, jag vet inte, kanske titta några i min generation. Kommer ni ihåg redan också i DDR? Så typ, begränsade resurser. Typ. Bara till 1995, typ, så räcker oljan. Sådana, Vad vi tror, vad vi tror. Och sen förklaringen till olja, ja, ja, ja. det var så halvt. Man är inte så riktigt uh, officiella, officiell överens om uh, detta egentligen. Men i alla fall, mycket trä. Ramlar ihop, tryck, olja. Så so typ, hmm. Wow! Hmm. But det är så so true. Bara by the way. Där kan vi nämligen förstå oss. Ja, det var där och den där tiden. Och det kan ju bara vara där i den där tiden. Och därför måste det vara begränsat. Så länge vi tror på sådana historia också i huvudet är det ju omöjligt att tänka någonting annat. Men om man däremot äh, äh, frågar sig vad energi spelar för en roll överhuvudtaget. Där kan man börja där uppe. Ja, energi spelar all roll. Och om all energi är frittillgänglig till alla, så då kan man säga att då är man befriad från tvångsgrejer av någon annan. dina som har ställt tvångsgrejer i vägen för jävla egen nyttighet Jakob, och det begriper till och med du. Också om jag mer och mer tvivlar på intellektuellt, ju mer jag, ju jag tittar på dig. Oh my God. Uh, det är komplicerat med dig, Jakob. Oh my God. På tyska? Är du en typisk... Alltså på östtyska, eller på min östtyska. Är du, kallar man det för, extrem, schaumschläger Kan man inte översätta. Mm. Det har med skum och med slow och så att göra. Mm. Ja. Och så sen imorgon, imorgon är första juni. Också så. så zu äh, DDR in DDR war kann man denn der dagen intern also internationaler Kindertag also internationaler Bahndagen kommen natürlich auch so ob ja ein Tag ob Bahn skal, war da, was, was ist gerade ein extra Tag För barn, men jag kommer ihåg det. Det var lite extra lite grann där för mig som barn. vad det är som 8-9-åring att jag kommer ihåg detta. Det var någonting trevligt som jag förbinder med detta. Mm. Hur man nu kan förbinda någonting trevligt ur sitt gammalt liv som man inte skulle ha för tror jag. Om jag hade den upplysningsgrad för mig själv som jag hade där. Alltså, om jag hade vetat allting så typ så skulle jag inte ha fört mitt liv så som jag gjorde. På något annat sätt är det ju bra att jag står här med mitt liv. Och det var ju totalt rätt allting. Som alltså, jag är mycket glad att jag får stå här. Alltså resultatet av mitt liv är att jag står här. Och sysslar med en väldigt glad uppgift för mig själv. Det finns ju säkert en massa med olika motiv till detta. Men jag står här i alla fall. Glad. Och därför är alltid den där tanken om man skulle ha gjort någonting annat i sitt liv. Så skulle ju livet se helt annorlunda ut. Och där kan man, därför kan jag i alla fall inte ha gjort någonting fel. Man kan inte ha gjort någonting fel. Om man är glad med sitt liv. Mm. Det är ju en jättebra insikt för mig. så om ibland, bland ja, jag är ju i princip också bara människor, så. Men jag tror att jag har de eh, nödvändiga verktyg... Wow! Nu låter det nästan som en garage, eller hur? Att eh, reparera mig ur en tillfälligt svacka. <laughs> eller hur man nu vill uttrycka det. Jag vill stryka detta. Måste det hoppa... Alltid ändå ur munnen, va? Måste, måste. Eftersom jag har ambitionen att ta bort ordet 'måste' ur mitt ja, pratandet. Mm. Det är bra. Okej, okay, då låter vi det vara så idag. Uh, trots att jag är inte är så riktigt... Har jag sagt allting? Egentligen, kanoberg. Norberg, har jag sagt. Guska Nuberg var en reflektion, alltså nyheten är tillbaka. Kan man göra detta efter svamme? Jag gör detta. Alltså är du kan... Nej, stå här på min lapp. Och nu kommer jag ihåg. Ja, precis. Ja, alltså, det, är din... det var inte heller så. Ja, det var bara en, en fin upplysningsgrad högre. Om man har läst detta. Varför? Erdogan säger nej. Hmm. Det finns ju naturligtvis någonting som du kan läsa på Aftonbladet. Som varför, eh, eller Svenska Dagbladet. Eller eh, se på experter på SVT. Varför Erdogan säger nej. Hmm. Ja, det finns ju olika uppfattning och hur, hur långt man vill, uh, vill gå. Jag säger en gång till varför Erdogan säger nej. Han är rädd egentligen. Eller han var rädd, dödsrädd, för någon som heter Jakob Wallenberg. De försökte nämligen döda honom. Och uh, det kommer han inte glömma. Och sen dess arbetar han mot dig. mit et mücke bettere bestick und du har jakob det får du se wie er nehmen den fremme det da kann man reflektieren at kanobök ja. det är ja, annars det blir naja det blir i alla fall intressant det är intressant Hör man nu, hör man svänger eller försöker hänga fokus på något annat sätt va? men det är komplicerat Mm. Nu kommer hela tiden den där Putin snart död äh, besked mm. Hänger man upp sig där. Och den, äh, detta opinionsbildningsmässigt tror jag. Äh, är tåget borta redan. Vet du skönt. Man måste hitta någonting annat. Det räcker inte. Och det blir intressant vad som kommer näst. Och ganska omgående kommer detta. För att uh, alla är på. Att den frågan drivs vidare. Och blir en del av själva sekvensen. Riktigt som till slut. Gå in där. Som vi kan säga. Wow, vilken adress. Arsenalagatan 8. Mm, precis. Okej. Okay. Uh, ja, imorgon är 1 första juni och här uh, är <laughs> saker på gång. Hästen uh, är fortfarande ut, utan, ut, under utredning. De vill uppdatera någonting där på den sidan som de har skrivit någonting. Uh, den är under uppsikt och jag här också en löpande dokumentation om hästen. Mm. Uh, det uh, är någon slags upphängare. För att nu har det öppnats ganska många andra saker. Upp, upp till högsta nivå angående hästen. Det var inte så planerat. Men by the way kan man ju ta det som kommer, eller hur? Nu är det slut. Babbe, Babbe. Titta, igår var det mysigt. Uh, Ja, det är het. Jag gör ju ingen mus. Jag lär mig varje gång någonting nytt. På ett väldigt angenämt sätt. Tack Kalle, att du gör det så på ett... Ja, på ditt sätt just. då!